I februari 2012 deltog företaget Green Furniture Sweden för tredje året i rad på Stockholms möbelmässa. Företaget startade 2010 av Johan Berin som är ingenjör och designer. Det är något speciellt med att göra möbler som alla relaterar till. Det säger väldigt mycket om personligheten, det gör ju man har valt de här möblerna. Och det säger ju också mycket om deras ideologi, personens eller företagets ideologi. Green Furniture Swedens mål är att producera möbler som är miljövänliga. De tillverkar sina möbler med förnyelsebar energi i enlighet med cradle-to-cradle-filosofin. Det ska vara del av ett kretslopp, antingen ett naturligt kretslopp eller ett artificiellt som där stål och tyg kan komma in. Del vara gjort av återvunnet material eller av naturligt material, kunna återvändas efteråt. Och ha en stark story att berätta. De ska bygga på någonting. Det ska finnas någonting som man kan vara stolt över och som man kan relatera till. Green Furniture Sweden anordnar varje år ett pris, Green Furniture Award, som ger designers en chans att få sina möbler producerade. Det är vårt sätt att få tag på den bästa ekodesignen runt om i världen. I år har Jarlamp fått första pris. Jarlamp som är gjord av syltburkar och oljad ek. Hyllan Abord som fick andra pris i Green Furniture Award i år. Den bygger på en ekomärkt plywoodskiva som är laserskuren. Så att den får som ett gångjärn så den kan vika ut sina hyllor. Och tredje pris är en liten fågelholk som man kan lägga sin plånbok och nycklar i när man kommer in. Och som har en liten stam med grenar på att hänga jackan på. Green Furniture Sweden har idag ett 20-tal möbler i sin växande kollektion. Produkterna är miljövänliga och moderna. Ja, nytt för i år på mässan här är Love Connection. Här i mitten, design Peter Mäkele. Väldigt härlig grafisk form som kan slingra sig fram genom det publika rummet. Som i väntrum, banker, som är stoppad, som alla våra andra stoppmöbler, med ekomässiga material. Det är hästtagel, naturgummi, ullfilt. Det här är t-shirt chair och konceptet var t-shirtar. Marias kompisars t-shirtar, Maria designen. Men vi gör det med spiltyg från softtillverkningen. Och det är kul att kunna använda det till någonting så här fint. Jo, en nyhet vi har på mässan som inte är en nyhet utan som är begagnad faktiskt. Det är en multi-C-bänk som består av begagnade delar. Därför som jag har gjort en ny möbel av. Där kan man se alla färgerna och där till exempel vissa av delarna har stått som utställningsmöbel på en balkong i Italien under tak. Som har blivit ordentligt solblekta. Det finns några stycken nya björkdelar. Det finns bitar från en svart bänk som gick till Väla centrum där det blev några delar över. Och helheten där ger mycket mer liv, liksom. Fantastiskt liv i den produkten. Och folk reagerar på den här fina nya mässan där det bara finns nya produkter. Så tycker de, oh, den var ju häftig. Och så är det en begagnad möbel faktiskt. Det är extra roligt i ekosammanhang. Och vi håller faktiskt på att sätta upp en vintage-sida där vi ska kunna sälja våra begagnade möbler och utställningsmöbler. Möbler som vi har byggt ihop av delar som har blivit över. Green Furniture Sweden finns idag i 7 olika länder i Europa. Företagets styrka ligger i att deras miljövänliga policy ligger helt rätt i tiden. Jag hoppas att, och ser en trend också, att man börjar vilja ta ansvar. Man börjar vilja visa att man tar ansvar genom sitt möbelval också. Och det försöker vi tillhandahålla möbler som är ansvarsfulla då.